Så, hej. Erik Cederberg på 3D-verkstaden. Jag är tekniskt ansvarig på 3D-verkstaden. För att upprepa det vi sa tidigare här, så om ni har frågor under den här halvtimmen, 45 minuter som kommer nu här, så ställ dem direkt i chatten. Använd Menti här som jag kodar till här, eller maila dem till Conny så får han ta och fixa det. Så tar vi de frågorna framåt slutet. Om det inte är någonting som vi ser passar väldigt bra in där vi är just nu, då tar vi dem direkt. Som sagt, jag kommer från 3D-verkstaden. Vi är ett företag som är ett starkt kunskapsföretag inom 3D-printing. Vi jobbar i första hand med lösningsfokus och ett hög fokus på kunskap. Och vår vision är att vi ska göra additiv tillverkning till det mest värdeskapande tillverkningstekniken i det här århundradet. Det är naturligtvis ingenting vi skapar själva, utan det är någonting vi gör i samarbete med mycket partners och med bra kommunikation. Vi är ungefär 20 personer och vi sitter inne i centrala Stockholm på Rensgatan. Vi distribuerar flera märken av 3D-skrivare och scanners och tillbehör. Och vi har totalt sett ungefär 20 återförsäljare i Skandinavien och Baltikum. Vi jobbar även med egna produkter och där har vi ett 50-tal återförsäljare runt om i världen. Vi jobbar då med märken som Ultimaker, Formlabs, Markforged, Craftbot och Minifactory till exempel. Vi kommer visa lite mer av några av de här lite senare. Vi har en hel del tjänster. Vi kör även 3D-printing och scanning som tjänst och hjälper till med design för additive manufacturing. Så. Vi brukar även köra lite event och konferenser. Det blir inte så mycket av det just nu på grund av den här världssituationen vi har idag, men lite digitala saker får man göra i så fall. Till exempel jag här och pratar idag. Och så här till exempel kan då 3D-skrivare se ut. Det vi ser på bilderna just här är 3D-skrivare av typerna FDM och SLA. Vi ska idag prata om tre tekniker, och det är FDM, SLA och SLS. Förra gången, så ni som var här med då, ni såg den här bilden. Det här kan ju kännas lite överväldigande. Det här är alltså en översikt av teknikerna som finns inom 3D-printing. Och så ser man här att man har valt ett antal huvudgrupper. 6 stycken, 7 stycken huvudgrupper. Som bygger på olika grundprinciper. Och sen har man delat upp de här i subgrupper och sen ytterligare subgrupper och så till och med material tillverka specifika tekniker. Då. Och i grunden kan man säga det att vi har en grupp tekniker som bygger på någon form av materialextrusion. Det vill säga att du tar ett material, antingen om det är flytande från början eller om du smälter det. Du trycker det igenom ett munstycke, du lägger ner det på en yta. Och på så sätt på lager bygger upp ett objekt. Alternativt så har du någonting där du jobbar med vätska. Och på något sätt får den här vätskan att härda i en viss typ av form. Om det är ljushärdande med projektor, ljushärdande med laser. Eller om det är att positionera spruta vätska med bläckstråleteknik eller så vidare. Så det är baserat på någon form av fotopolymer som härdar. Och sen har vi den tredje stora gruppen då, som är pulverbaserade. Det vill säga vi har ett material i form av ett pulver. Vi lägger ner ett lager av det pulvret. På något sätt binder vi ihop det här lagret i den formen vi vill. Det här kan till exempel ske genom att smälta det med en laser. Eller genom att limma ihop det med ett bläckstrålehuvud som deponerar lim. Eller så kan det göras med en elektronstråle eller med ett bäckstrålehuvud som deponerar färg som sen absorberar IR-ljus. Ja, det finns en hel hög tekniker på det här området. Eller så kan vi, det finns lite fler tekniker där till exempel bygger på att man smälter en pulverstråle med laser eller man skär ut papper och limmar på varandra och tycker att det är en 3D-skrivare till exempel. Och det här är fortfarande bara ett sammandrag av vilka tekniker som finns. Jag skulle hävda att det finns
en hel del tekniker till som ligger på utkanten av det här. Idag ska vi dock prata om tre av dem. Och det vi ska prata om FDM. Det är den som de flesta tänker på när de tänker 3D-skrivare. Det är att man tar en plasttråd, man lägger ner en plast, man smälter plasttråden, lägger ner den i lager och på så sätt då bygger upp ett modell, en modell lager för lager. Alternativt SLA då, som är en fotopolymeriserad vätska. Där vi fyller en tank med en fotopolymer. Vi trycker ner en byggplatta genom, mot den här fotopolymeren. Och sen på något sätt så härdar vi den fotopolymeren. Och i SLAs fall då så är det med en laser. Och sen som tredje teknik då så pratar vi om SLS. Det är en teknik där vi printar med ett pulver. I just fallet SLS så är det oftast nylon, men det är polymerer. Det finns närbesläktade tekniker som heter SLM, DMLS, EBM och ett par till sådana trebokstavsförkortningar. Som är liknande tekniker men för metall istället. Jag kommer bara fokusera på polymersidan idag. Och det finns ett par till material som går printa där. Men generellt så är det så att du har ett pulver med en polymer. Vi skjuter laser på det här pulvret så att vi sintrar ihop pulvret i det lagret. Vi lägger på ett nytt lager med pulver och så gör vi om processen. Så det här är de tre tekniker som jag huvudsakligen tänker prata om idag. Då det är de tre absolut största och de vanligaste teknikerna att använda. Och vi ska titta lite på för- och nackdelar med de här teknikerna. Jag kommer även prata lite om vad kan man välja för skrivare om man vill ha den här tekniken in-house. Och när är det kanske lämpligt att man lägger ut de här jobben istället. Det är inte så att köpa en maskin alltid är det bästa. Även om det ofta lönar sig om man kommer upp i lite volym eller om man har behov av att få saker snabbt. Gemensamt för allihopa, som jag sa förra gången också, det är att vi bygger modellerna lager för lager. Så precis som att det här äpplet är uppbyggt av skivor så bygger vi ett lager. Lagret är i princip tvådimensionellt. Och sen så lägger vi många sådana lager på. På så sätt så skapar vi en tredimensionell modell. Så, som sagt, FDM. Vi smälter plast och lägger ner lager på lager. Vad finns det då för fördelar respektive nackdelar med den här tekniken? Det finns ju en anledning till varför den här tekniken är den som är absolut vanligast och absolut störst. Den som i princip ses som att det här är 3D-skrivarna. Det här är till exempel att du har fördelen av att du kan jobba med ett enormt brett materialutbud. FDM kan i princip använda alla traditionella termoplaster. Vilket är den absoluta majoriteten av alla plaster vi använder i vår vardag. Vilket gör att du kan få egenskaper som är väldigt bra hos materialen. Du har en väldigt bredd på vad du väljer att printa med för material och kan anpassa det väl efter vilken produkt det är du är ute efter att tillverka. Men det finns även andra saker, till exempel den här tekniken kräver inga speciella investeringar i infrastruktur. Du kan i princip ha bara skrivaren i en vanlig kontorsmiljö. Det kommer funka jättebra. Det är också fördelen att den kräver ingen efterbehandling av delarna. Utan när utskriften är klar, då är delen klar. Och du kan ta det direkt från byggplattan på skrivaren och direkt prova den i din applikation. Det är naturligtvis går det att efterbehandla för att få en bättre ytfinish eller annan utseende på delarna. Eller för bättre tolerans någonstans. Men generellt sett så använder man en FDM-utskriven del i princip rakt som den är från skrivaren. Eller med minimal mängd efterbehandling. Det här är inte fallet med en del av de andra teknikerna vi kommer att prata om. Vilket ni kommer att få höra. Men den här enkelheten och snabbheten i att kunna
ha maskinen i ett vanligt kontorslandskap, kunna iterera snabbt direkt på plats, inte behöva speciella industriell infrastruktur i form av speciella ventilation, rum för att hantera pulver, handskar och skyddsutrustning för att hantera fotopolymerer. Det här gör att FDM har blivit en väldigt, väldigt populärt så sätt att tillverka saker på. Naturligtvis finns det nackdelar med FDM också. En är att du har en viss begränsning i vilka geometrier du kan tillverka. Utifrån att dels rent hållfasthetsmässigt, eftersom att FDM smälter plasten och lägger ner en lager på lager som den gör, så har du alltid lagerskarvar där du har en lite sämre bindning mellan lagren. Det betyder att en del som utskriven med FDM har en styrka i XY-led och en annan styrka i Z-led. Så att du har olika styrkor med olika riktningarna i detaljen. Och du får även då olika materialegenskaper i form av att de kan till exempel kan flexa mer åt ena hållet än den andra och lite sådär. Så att du får en viss negativ effekt av det. Viss begränsning i vad du kan göra. Och sen så, i och med att du lägger ner en smält plaststräng, så kan du ju inte printa i luften så. Du måste ju ha någonting att lägga strängen på hela tiden. Det betyder att alla delar som har en lutning med ett överhäng, som det kan kallas, som är större än ungefär 45 grader, så behöver man ha ett stödmaterial under. När du behöver stödmaterial så behöver du dels en skrivare som antingen då, om du har en skrivare som printar stödet i samma material, då får du rätt mycket efterbearbetning på delen och rätt mycket jobb för att få bort den och få en snygg yta. Eller så får du ha en skrivare som kan printa i ett annat stödmaterial, och då kommer vi addera till steg till processen efteråt med att ta bort det här stödmaterialet, antingen genom att bryta bort det i form av breakaway support då, eller att lösa upp det här supportmaterialet om det är ett vattenlösligt supportmaterial till exempel. Och då har vi lagt på lite extra tid och jobb och hantering runt det. Och lite kostnad såklart. Med allt det här sagt så ska jag säga att FDM är absolut den tekniken jag skulle säga att det här är den man tittar på i första hand när man håller på. Just för att den är så pass enkel att hålla på med. Den kräver inte särskilt mycket kunskaper i insteg. Generellt sett så när vi jobbar med FDM-skrivare så de flesta kunder som inte använt det tidigare, de köper en skrivare, sätter igång och är igång och printar sina första saker några timmar senare. Och även om vi erbjuder utbildningar i form av en endags kom igång-kurs så, som kan absolut vara värd utifrån att man kommer igång och gör färre misstag, så är det egentligen inget som behövs normalt sett. Så här kan en skrivare se ut då. Generellt sett så är de sagt kontorsvänliga. Sen finns det skrivare som är lite större och blir ju mer industriella då såklart. Alla de här skrivarna på bilden, de har vi stående i vårt eget showroom som är precis bredvid vårt kontor. Det är inget problem för oss. De här tre skrivarna på bilden har lite olika fokus. Det finns olika subgrupper inom FDM-tekniken också. Som dels har att göra med vilka typ av material du kan printa mer om. I Markforges fall så handlar det även om att där kan man göra kontinuerliga fiberförstärkningar i delarna och där på så sätt öka delarnas styrka betydligt. Medan Ultimakers stora styrka är att de har ett öppet materialsystem och är väldigt användarvänliga så att du har marknadens absolut bredaste materialsortiment. Och Minifactory är en mer industrifokuserad skrivare som jobbar med ultrapolymerer. Det vill säga polymerer som kräver väldigt hög temperatur för att skriva ut, men som också har väldigt bra prestanda. Till exempel för saker som ska användas inom tåg och flyg och liknande branscher med väldigt höga krav på detaljerna. Som jag sa, det här med att iterera snabbt. Det här är ett exempel som jag visade även förra gången. Det här är ett korghjul till en diskmaskin.
vår diskmaskin på kontoret faktiskt. Jag hade problemet att ett par sådana hjul bröts av. Varpå jag satte mig över lunchen en dag och bara skissade upp en ersättningshjul. Och den här röda, så där som är första prototypen då. Den är printad i PLA då, som är ett väldigt lätt material att jobba med. Mest för att testa passformer och sådär. Sen visste jag att PLA inte skulle funka med sluttillämpning på grund av att diskmaskinen blir varmare än ungefär 50-60 grader, vilket är ungefär maxtemperaturen där man kan använda en del i PLA. Men det gick fort och jag fick ut en del. Det här kanske tog en timme kanske. Jag hade nog den här vid två. Vi gick och provade den, såg att det passade, gjorde några små justeringar. Och sen så ungefär ja, någon gång vid runt 3-4 på eftermiddagen så hade jag prototyp 2 då, som var utskrivet i polypropen, som då är både temperaturtåligt och väldigt kemresistent, respektive glasfylld nylon då, som har en bra styrka och flexibilitet. Ja, nästa morgon så hade vi då en hel uppsättning och ja, de har suttit på sedan dess. Det här är snart 3 år sedan, så att det är en högst funktionell del som printade så. Det här är ju ett väldigt enkelt exempel, men det visar lite hur snabbt du kan gå från en idé med en iteration fram till en färdig produkt. Men lite mer som är produktionsanpassade inriktningar man kan titta på så är ju att FDM-skrivare har blivit extremt vanliga inom all form av tillverkande industri för att tillverka tillverkningsstöd, skulle man kunna säga. Det vill säga alla saker du behöver i din produktion som inte är din produkt. Det vill säga allt från gripklor till robotar, mätjiggar, fixturer, delar till specialmaskiner, små fack för att sätta detaljerna i, till exempel här. Det här är en produktionslina nere i Tyskland. Alla de här gula och röda delarna som ni ser är printade på en FDM-skrivare. Det är då för att det är som fack och lådor som sakerna ska åka ner i, som ska klicka in i deras tillverkningspaletter och få allting att funka så. Så de kör i princip hela sin produktion på FDM-printade detaljer. Mycket för att det här tillåter dem att göra väldigt snabba iterationer och de kan byta ut en del mot en ny, bättre fungerande del på nolltid. De printar en ny sån här på en skrivare över natten. Medan traditionellt sett så tog det dem 4-5 veckor att uppdatera något sånt här och så kostade det mycket, mycket, mycket mer. Här har de kanske betalt en 50-lapp totalt liksom. Så en hög flexibilitet, relativt låga kostnader, kontorsvänligt, FDM, bra saker. Perfekt att ha just för sånt här när vi pratar om funktionella detaljer som ska användas. I alla fall, åtminstone internt och för alla typer av prototypändamål. Som jag sa då, kontinuerlig kolfiberförstärkning på Markforged. Där pratar jag om att vi kan lägga in glasfiber, kolfiber, kevlar i delarna. På så sätt få styrkor som närmar sig aluminium. Det här är då ännu mer när du håller på en produktion. Så till exempel kan du göra här lyftverktyg som faktiskt håller för hög belastning. Förra träffen vet jag att jag visade ett lyftverktyg som lyfter 800 kilo som är printat i en sån skrivare. Som Wärtsilä använder för att lyfta deras kolvar i deras motorer. Men även mycket gripklor, men även mjukbackar för bearbetning till exempel. Öppna materialsystemet på Ultimaker gör att du kan få enorm bredd på materialen. Bara här hemma hos mig just nu, där jag har en Ultimaker stående bredvid mig. Jag har väl kanske tiotal material hemma i alla fall med olika egenskaper. Och det finns ju enormt många fler. Det finns en materialallians av riktiga materialtillverkare. Så vi pratar alltså företag som DuPont och Sabic till exempel.
alltså de stora polymertillverkarna, som numera har börjat ge sig in på 3D-printing och till exempel tillsammans med Ultimaker och deras materialallians då, tar fram färdiga profiler för att det ska vara lätt att använda deras nya material och polymerer. Eller Minifactory där du kan printa ultrapolymerer. Den här skrivaren är alltså i princip som att skriva ut mitt i en ugn. Och här skriver vi ut med material som har upp till 220 graders temperaturtålighet kontinuerligt. Pratar vi SLR istället. En fotopolymer. Härdas med en laser. Vi härdar ett lager, vi lyfter upp modellen, låter det flöda in ett nytt lager i resin. Härdar ett nytt lager av den här fotopolymeren. Håller på så här, upprepar det många gånger. Och på så sätt bygger upp en modell. Även SLA kräver stödstrukturer för överhäng. Men jag skulle säga att den kräver stödstrukturer i ännu större mängd än FDM generellt kräver. Eftersom att du inte bara jobbar mot gravitation och trycket från utskriften, utan du jobbar mot krafterna, separationskrafterna när den ska dra loss utskriften från botten. Fördelen med SLA är att du kan få väldigt fin detaljrikedom och hög precision. Generellt väldigt fin ytfinish på saker. Det blir tajta toleranser, snygga ytor. Du kan få bra genomskinlighet, vilket är något du inte kan få med någon av de andra två teknikerna. Nackdelen är att du till exempel, allting är fotopolymerer, det vill säga det är härdplaster med olika blandningar. Det vill säga att du kan inte använda en termoplast i det hela. Vilket i vissa sammanhang är en nackdel. Materialen är generellt sett inte lika långtidsstabila som FDM eller SLS. Väldigt fina detaljer, väldigt fina ytor. Och ska man göra snygga prototyper eller man har krav på att man ska kunna göra till exempel små fungerande kuggar eller alltså mekaniska delar som ska funka så, SLA är fantastiskt. Ett exempel på här hur små detaljer man kan göra med SLA-skrivare. Det här är alltså en utskriven ring som ska passa på ett finger. Så att hela den här modellen är kanske 2 centimeter hög. Lite dålig upplösning på den här bilden ser jag nu. Men ytfinishen blir jättefin på de här sakerna. Du kan få väldigt små detaljer. Och är det det du vill fånga i dina modeller så är SLA helt överlägset. Branscher där SLA används väldigt mycket är till exempel inom smyckestillverkning, inom tandvård och tandläkare då, för att printa allt från bettskenor till men även inom till exempel alla hörapparater som specialtillverkas för dig idag är i princip 3D-printade, har varit i över 10 år. Ska man göra saker med hög ytfinish, fin detaljrikedom och tajta toleranser, SLA är perfekt. Nackdelen med SLA, det är som sagt förutom att du har en viss begränsning i vilka material du kan använda, så är det så att det här är en flerstegsprocess. Du börjar med ett bad med fotopolymer och printar. Efter den printningen så behöver du tvätta av delen och härda delen. Idag så finns det rätt bra automatiska system för det här. Formlabs har till exempel ett system som heter Formwash och Formcure. Där man då stoppar ner byggplattan i ett bad med isopropylalkohol. Som cirkuleras runt detaljen och på så sätt tvättar av den från överflödiga patcher. Och sen så behöver den UV-härdas i en uppvärmd UV-ugn mellan en kvart och en timme ungefär. Men när man väl gör det så har man jättefina delar ut så. Det är en härdplast, det vill säga under tiden du håller på med de ohärdade delarna så behöver du ha handskar på dig. Och du ska
förslagsvis ha ögonskydd på dig också för att undvika stänk. Så. Dock fortfarande så att idag, dagens lite bättre anpassade SLA-skrivare går att använda i en kontorsmiljö om man gör i ordning en speciell hörna för det. Man behöver ett eget bord till dem, man behöver göra ordning lite runt, men du behöver ingen väldigt speciell infrastruktur så. Så här ser en SLA-skrivare som vi jobbar med ut, som heter Formlabs Form 3. Det skulle jag säga att det är väl en av de absolut mest användarvänliga och smidigaste olekarna på skrivare. Så. Den här har även en större storebror som heter Form 3L som gör lite större utskrifter. Vi pratar ungefär 20x30 cm ungefär. Till höger här så ser vi en väldigt industriell modell. Det här är nere på Materialize som är en av Europas största 3D-printcenter. De har en serie egenbyggda SLA-skrivare som de påbörjade på 90-talet och hållit på med sedan dess. Där de kan printa en hel bilfront till exempel i en del. 2-3 meter lång och sånt där. Vi pratar lite pengar i en sån utskrift förvisso. Och så kommer vi då till SLS. SLS är, jag skulle säga så här, om FDM är den teknik som gemene man associerar med 3D-printing, så är SLS ofta den teknik som man inom industri associerar med 3D-printing. Då det länge har varit ett av huvudalternativen för att tillverka delar som faktiskt ska användas. Som jag sa tidigare, vi pratar laser, vi pratar Sintra-nylon. Så att man lägger på ett lagerpulver, ett laserstråle går över, smälter ihop och på så sätt smälter ihop det här lagret med det tidigare, lägger ut ett nytt lager, smälter upp det och fortsätter den processen gång på gång på gång. Det är en del som kommer ut ur en SLS-skrivare som ofta ut ungefär så här. Den har alltså inga stödstrukturer på sig, vilket är en kraftig fördel med SLS i och med att allting byggs i en pulverbädd och den pulverbädden är självstagande, så behöver du inga separata stödstrukturer att jobba med, utan delarna kan ha väldigt fria geometrier. Du har fortfarande en begränsning i att du kan inte printa saker som fackverk inuti en del till exempel. Du måste alltid ha hål där du kan få ut nylonpulvret efter, för allting kommer att vara fyllt. Och du får en rätt trevlig matt vit nylonyta. Dock så är det så här att man ofta väljer att efterbehandla den här. Dels så direkt när du tar den här ur printern så kommer det här, den var inbäddad i en pulverkaka av nylon. Då måste man först blästra av pulvret för att få allt löst pulver att släppa. Och sen så den här ytan som är kvar, den är relativt porös. Så den drar åt sig smuts och saker rätt fort. Vilket gör att man ofta väljer att försegla ytan och infärga delarna. Vilket tar lite extra tid då. Processen är också så här att när du printar i en SLS-skrivare så använder du alltid hela printytan. Du kan inte bara välja att printa på en del av printytan. Och allt pulver du använder påverkas av värmen i kammaren. Det vill säga att du har inte en hög återanvändningsgrad på pulvret. Ofta kan du blanda in ungefär 30-40% pulver som har körts en gång i nästa utskrift. Men mer än så går inte utan att du får en rätt stor kvalitetsförsämring på delarna. Så att du kommer alltid ha en viss kostnad för att köra en, även om du bara kör en liten del så kommer du alltid fylla hela bädden med material. Och det är någonting som ändå är skillnad mot FDM och SLA. En fördel är att du kör hela bädden på en gång som så är det ofta relativt, det är en relativt liten tidsökning att lägga på en hel del till delar. Det vill säga att den lämpar sig rätt bra för produktion och lämpar sig när man ska tillverka fler delar.
traditionellt sett så är SLS-skrivare rätt stora industriella maskiner. Uppe till höger här har vi en klassisk EOS-int-maskin från EOS. Gör jättebra maskiner industriella. Här pratar vi om en maskin som är en investering på flera miljoners klassen i alla fall. Åtminstone miljonklassen. Ner till här så ser vi HPs Multijet Fusion-skrivare. Det här är inte riktigt samma teknik som SLS ska sägas. Multijet Fusion är en egen teknik. Den har egentligen rätt lite tekniska likheter. Det är fortfarande en pulverbädd med nylon, men du har ingen laser inblandat i det hela. Utan istället så är ett bläckstrålehuvud som går över och printar en IR-absorberande färg. Sen så har man en värmelampa som man flashar lagret med och då smälter allting som har den färgen på sig. Men varför jag tog med den på den här bilden är för att SLS och MJF är direkta konkurrenter och de gör delar som har väldigt lika egenskaper. Stora skillnader man kan se ofta är att en SLS-del är vit när den kommer ut ur skrivaren och en MJF-del är mörkgrå för att den här IR-absorberande färgen är mörkgrå. På senare tid har HP även kommit med lösningar där det faktiskt går att färga modellerna direkt i skrivaren och sånt där, men det används sällan i sådär, så att jag har inte valt att ta med det. Det som där börjar komma nu är att det börjar komma små SLS-skrivare som inte kostar miljoner. Och vi ser till exempel fram emot Formlabs modell här som heter Fuse One. Förhoppningsvis så har vi den ute inom närmaste året i alla fall. Tyvärr varit lite försenad. Men det här är ett av de första SLS-system på marknaden som kommer ut som är så pass smidigt och som kan stå på en arbetsbänk så i en normal företagslokal utan någon speciell infrastruktur. Det kommer att ha lite mindre byggvolym än vad en industriell skrivare har såklart, men också en pris som kanske är närmare 100 000 än ett par miljoner. När väljer man då SLS som tillverkningsteknik? Speciellt om du ska tillverka många relativt komplexa smådelar. Det är ett ypperligt exempel på när SLS kan vara högst användbart. Vi på 3D-verkstaden har till exempel tagit fram en produkt helt baserad på en SLS-utskrift i grunden. Vi har en momentnyckel som är printad som används för att byta munstycken på 3D-skrivare. Det är en högst komplex del. Den ser ut så här. Så det är två lösa delar in i varandra med en konstruktion med 10 stycken vingar som sitter inuti som går mot en kuggkrans. De här två delarna är printade i varandra, vilket är någonting som SLS kan göra jättebra. Så hög komplexitet. Och sen är det bara en metallhylsa påpressad på den här i slutändan. Så det här är ju en del som är 15 mm gånger 35 mm ungefär. Men med en hög komplexitet. Vi tittade på att formspruta den här delen. Och det handlade om tiotusentals detaljer i alla fall innan man började gå break-even på det. Så i en mellanserietillverkning så, eller för en del som inte ska tillverkas i så många tusen exemplar. Så är den liten och komplex så kan SLS vara ett utmärkt ett utmärkt verktyg för att nå det resultatet. Idag finns det dessutom så pass bra lösningar för postprocessingen, både för infärgning och tilljämning av ytan som är högautomatiska, så att det inte ökar kostnaderna så mycket som man kanske skulle kunna tänka att det skulle gjort annars. Så till exempel ska man tillverka många, en relativt liten detalj med hög komplexitet, högst användbart. Det här är ett lite kul exempel. Det här är från Eskilstuna, Volvo CE. De har en SLS-skrivare som de numera har börjat printa reservdelar på, som de skickar ut till kund.
Det här är alltså när de har slut på lager på reservdelar på en modell som kanske tillverkades för 7-8 år sedan och de har lovat att de ska ha reservdelar lager 10 år. Så att det är inte värt att starta upp en ny produktion av delen. Det är mer värt att ha en reservdel som för dem är dyrare att tillverka. Men som de kan tillverka on demand då när den behövs och inte ligga på lager på. Och här, i och med att nylonen också har en närmast isotropisk styrka, så samma styrka i XY som Z-led. Vilket både SLS och SLA delar som egenskaper, men som jag sa, inte FDM. Så är det lättare för dem att ta bara en fil som är från början designad för att tillverkas på ett annat sätt och bara direkt överföra den till SLS:en utan att behöva fundera så mycket på det. Så, det var min grundgenomgång så. Klockan, ja, det är rätt lagom för att börja ta frågor då. Ja. Skulle jag tro. Det är 10 minuter kvar. Jättebra. Tack så jättemycket, Erik. Jätteintressant. Absolut. Jag tänker att grundfrågan för det här seminariet är liksom, vad är det för 3D-skrivare man ska välja? Och gå igenom de vanligaste här. Jag tänker om man zoomar ut lite och tänker att man behöver ju ha någon input till vad man ska skriva ut, så att säga, programvara och sådana saker, vilket vi också har pratat om. Finns det någon koppling däremellan om jag som företagare vill börja att köpa in en 3D-skrivare? Finns det något speciellt program som är speciellt kopplat till viss 3D-skrivare, så att säga? Generellt så skulle jag säga nej. Ja. Du behöver ju något sätt att skapa en 3D-modell, ett CAD-underlag på hur du ska göra. Men i princip, så förenklat kan vi säga att vilket 3D-CAD som helst idag kan exportera de filer som funkar bra med vilket 3D-skrivarprogram som helst idag. Vad skulle du säga är de vanligaste ett sånt CAD-program? Om man är helt novis och vill börja investera i utbildning och så, vad... Om man ska precis starta upp med det här och börja titta på CAD så och ta in den kompetensen in-house, så tycker jag personligen att Autodesk Fusion 360 är en väldigt prisvärd och bra lösning. Till skillnad från flera av de klassiska CAD-systemen som ofta har prislappar på en 40-50 000 per säte, så liksom per användare, så ligger Fusion 360 på en tiondel av det, men har en stor del av kapabiliteten. Just det. Om man nu vill börja, så som du inne på, kanske är beroende på vad man vill göra då. Vad finns det för alternativ när jag ska köpa en 3D-skrivare? Alltså jag tänker, om man vill, ska jag satsa på en billig på eBay eller ska jag köpa en dyrare direkt? Ska leasa någon eller ska man göra någon typ av process som kan vara bra? Det här blir ju lite utifrån vad det är man ska tillverka och vad det är för typ av detaljer som man tänker göra. Generellt skulle jag säga att i ett professionellt användarperspektiv, så att du ska använda den här i ett bolag där du troligtvis betalar lönen för någon eller så, då skulle jag säga att undvik de absolut billigaste skrivarna. Det vill säga, undvik saker. Jag skulle säga det är väldigt sällan värt att lägga den extra energin och tiden som krävs på att hantera en skrivare som kanske kostar 10 000 mot de skrivare som kostar kanske 30. Men samtidigt ser jag inte att det finns någon större behov för dig som ny företagare att gå upp och lägga dig och köpa en skrivare för 150-200 000 som första skrivare. Det är oftast inte rätt. Jag ska inte säga att allt inte är rätt, men det är oftast inte rätt. Ja, jag förstår. Frågan är väl lite mer till lite vägledning. Naturligtvis är det beroende på produktionen man ska göra. Kan man säga någonting om jämförelse mellan att beställa utskrifter via nätet eller köpa en egen skrivare att skriva ut? Det är klart man kan göra det. Absolut så är det. Nej, men jag skulle säga så här generellt.
ska man göra mer än ett fåtal utskrifter i FDM så är det oftast värt att köpa en skrivare. Du kommer rätt fort upp i pengarna att betala en skrivare när du lägger ut jobbet på någon annan. I och med att du har startkostnader, du har kostnader per delar och sådär. Så det blir ofta rätt högt pris per del. Även om det fortfarande är lägre än vad det är att tillverka traditionellt, så är inte de här 30-40 000 som en rätt bra FTM-skrivare kostar som insteg. Du kommer rätt fort upp i de summorna. Pratar vi SLS till exempel däremot, så kan det rätt ofta löna sig att lägga ut dem i dagsläget. Då antalet system som ligger finns som kostar under 100 000 inte är i princip några alls. Just det. Så där har du en högre instegströskel. Nu håller det på att ändra sig med tanke på att det inom de 2 år kommer finnas skrivare ute för kanske 100 000. Så ska man, har man behov av snabb prototyptillverkning med SLS in-house, så kommer det nog att börja löna sig relativt snart att skaffa en sån liten skrivare. Men däremot har du behov av större delar eller större serier, så tror jag fortfarande att det kommer löna sig att lägga ut det. Vi har flera företag i Sverige som är bra på det här med att producera med SLS och har kanske, säg att de har 10-tal skrivare i industriell storlek och därmed en kapacitet som du aldrig kommer ha in-house. Om man, kan jag hänga på där med en följdfråga? Ja, absolut. Jag tänkte, du var inne på det med sådana servicer där man kan beställa typ iMaterialize, och det finns väl fler sådana exempel. Och till exempel en fördel med det jag tänkte på kan ju vara om du vill skriva ut i ett annat material då, än om du har till exempel en FDM-skrivare på kontoret, men du sen när du är klar med prototypen vill skriva ut det i metall, då går det ju bra att beställa där. Absolut. Och det kan ofta vara en vettig lösning som så. Jag tänkte just det, är det bra med FDM-skrivare och så liknande, var vettiga i pris, men de här andra maskinerna du har pratat om samt metall 3D-skrivning och de bitarna, de blir väldigt dyra att köpa in. De är kostsamma som initial investering om du inte har behovet för dem. Absolut. Ja, en fråga. Ja, förlåt. Erik. Ja, nej, jag tänkte samtidigt så pratade jag senast häromdagen med en kund där man räknade på det och insåg det att man skulle tjäna igen en 1,8 miljoner skrivare på ungefär 1000 detaljer och sen skulle man gå med vinst på det. Allt dyrt är ju alltid en fråga om vad man ska göra. Ja, det beror på mängd och så vidare såklart. Ja. Ja, en fråga som vi fått in är, vad styr kvalitet, precision vid SLS? Pulvertyp eller laserkvalitet? Stråle, optik, etc. Ja. jag skulle säga det är en kombination av alltihopa. Ja. Dels en kombination av hur, så, som jag sa, pulvret, när du återanvänder det så får du en sämre kvalitet på detaljerna. Så att ska du få bäst kvalitet från SLS så behöver du köra med helt virgin, så nytt pulver på nylonet. Sen spelar det ingen roll hur fort man kör utskriften. När man trycker på och försöker maxa skrivaren och köra så fort som möjligt, så offrar man ofta lite utfinish på grejerna. Det har att göra med hur du orienterar delen i skrivaren. Även om delen kan ligga nästan hur som helst på grund av hur pulvret självstödjer, så får de olika ytorna i skrivaren lite olika finish. Det är ännu tydligare på MJF till exempel, där man till exempel aldrig ska lägga en större plan yta plant i byggkammaren, för att den får lite sjunkning i ytan i så fall. Så att det är en lång rad variabler. Det här är också en anledning till att en SLS-skrivare generellt sett kräver en dedikerad operatör. För det är en väldigt komplex process. Hur ska man tänka utifrån ett hållbarhetsperspektiv? Tänker jag där med återvinna plast, eller om vi som företag vill ha den profilen och köpa 3D-printer. Kan det påverka någonting i köpet? Det är klart att det kan påverka som så. Det här är alltid en väldigt komplex fråga att diskutera. En fördel med 3D-printing i grunden är ju att du inte gör av med så mycket mer material än det du skriver ut med.
Så du är ju väldigt materialeffektiv om du jämför med att du till exempel tar ett block och fräser bort allt material som du ska få ut en del från. Mm. Så att man har ofta en procent på spill som är enormt mycket mindre än en klassisk subtraktiv tillverkning. Så ur det hänsyn så är det ju bra miljömässigt. Sen kan man prata om, men är plast bra alls? Det är en fråga vi kan lämna till en helt annan gång. Det finns många aspekter i den. Och det här med att återvinna material, ja, där är ju så att där finns det material som vi har återvinningssystem för. Till exempel så är vi i Sverige rätt bra på att återvinna till exempel ABS. Där behöver man se till att anpassa sina utskrifter och märka dem med rätt återvinningssymboler så att de kan återvinnas på rätt sätt i de processerna. Eller så kan man titta från andra hållet och sikta på till exempel ett biologiskt nedbrytbart material som PLA till exempel. Som ju går att kompostera bort faktiskt. Just det. Ja. Det finns lite att tänka på. Jag tänker som kanske en avslutande fråga. Även om 3D-skrivningstekniken har funnits under lång tid så tänker jag att utvecklingen har gått fort mot en konsumentmarknad och teknikerna. Så, ska man vänta på att köpa en 3D-skrivare för att det utvecklas hela tiden? Det är sån här teknik. Det blir bättre om ett år. Eller sådär, eller? Jag skulle spontant inte säga att det är värt att vänta längre. Hade du frågat mig 5 år sedan, ja, då hade jag nog kanske sagt det. Idag skulle jag säga att idag så är tekniken relativt mogen. Utvecklingen går absolut framåt och den är snabb jämfört med många andra marknader. Men det är inte så att det kommer att vara någonting som du köper en skrivare idag och den är värdelös om 6 månader. Absolut inte. Så. Mm. Den kan ju säga så här, rent generellt, om vi bara ser på alla de här frågorna, så har man fler sådana här frågor så är man naturligtvis välkommen att höra av sig antingen till er eller till oss på 3D-verkstaden som gärna diskuterar den här typen av frågor. Jättebra, och jag tänker också bara inflika att det vi pratar om nu är ju 3D-skrivare, men och nästa gång ska vi, och framöver ska vi också prata om hur gör jag då för att ta fram ett objekt att skriva ut, vad är att prototypa, vad finns det för olika sätt man kan göra det på och tekniker som är ju också väldigt starkt kopplad just till tekniken så att säga, så att det är en bra intro med det. Som sagt, har ni frågor, skicka dem till mig eller till Erik så återkommer vi och svarar på det till er. Jättebra. Tack Erik. Och då lämnar jag över till Viktor då. Sista. Ja, tack så mycket Erik. Tack Conny. Tack alla som har varit med och lyssnat. Som sagt, har ni fler frågor eller är intresserade av några av de andra aktiviteterna vi har pratat om så går det jättebra att höra av sig. Och så länge planerar vi in ett nytt seminarium om en månad ungefär, så blir det fortsatt via intressanta områden. Då blir det förhoppningsvis lite mer om det som Conny var inne på där med CAD-program och hur man faktiskt skapar objekt som kan skrivas ut och så vidare, tänkte vi. Men jag mejlar ut mer information om det till er alla senare. Så tack så mycket för idag. Tack så mycket. Hejdå. Och glöm inte att gå in och titta på Södertälje Science Parks hemsida och se alla våra olika erbjudanden som vi har som kan vara intressanta för er som företagare. Bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.